När man bär mycket på bilstolar till exempel, så finns det en risk att man kan få mycket problem med axlar och ryggen eller till exempel också höften. Och då finns det några saker som är ganska viktiga att tänka på det där. En sak till exempel är att när du lyfter upp bilbarnstolen så vill du inte att den är långt ifrån dig, att hävstången blir lång. Utan du vill ta den nära dig, antingen på sidan eller framför. Sen är det jätteviktigt att du aktiverar magmusklerna, ryggmusklerna, bäckenbotten för att få stöd härifrån bålen. Du vill böja knäna så att du kommer längre ner utan att runda på ryggen. Och viktigt att komma ihåg är också det att du inte svankar för mycket heller, utan att du hittar en bra ställning här där du aktiverar magen och ryggen och använder benmusklerna. Så böja knäna, ta tag om och lyfta upp med knäna eller med benen. Och sätta ner med att böja benen. Alternativt om du har den framför dig kan du hjälpa med båda armarna. Böja knäna igen och lyfta upp och hålla den nära. Och då kan du välja antingen att om du vill hålla i med båda händerna eller hålla här i armbågsbäcke. Men gärna hålla den här bilbarnstolen nära dig hela tiden. Om du håller den här på sidan så vill du igen böja benen och sen lyfta upp dig med benmusklerna. Och igen aktivera här från kroppen. Inte kompensera med att luta kroppen till sidan eller lyfta axeln. Så det som vi egentligen behöver när vi bär någonting tungt så är det att vi behöver styrka och vi behöver rörlighet. Och ifall du märker att du börjar få problem i axlarna eller ryggen eller höften om du bär mycket på bilbarnstolen så behöver du tänka på att träna styrka och träna rörlighet för att förebygga de här problemen.